Göteborgsvarvet är ju det, från början när jag startade 80, då var min klubb då Mölndal, vi sprang dagblåstafetten, gick ungefär samma helg. Och jag gillade inte riktigt halvmaraton, det var lite för långt tyckte jag ändå. Just på, det låg oftast där vid maj-juni, Göteborgsvarvet, och då ville jag springa bana och sådär. Men sen så 82 så skadades en kille inför varje dagblåstafett. Så då blev det ingen stafett. Så då ringde Tom och anmälde mig till Harry Eriksson då. Och frågade om jag fick springa där, och då vann jag det första året 82. Ja. Sen var jag fast där. Det passade mig bra. 3,88 var jag skadad då när jag missade det. Mina segrar. Fem segrar var jag där. 82 till 87 då. En 84 OS-final i Los Angeles. Så det var, sen 86 så var jag EM4. 10 000 ja. Jag tror att det är 84 det här. Tror jag det. 1984. Det var det året också. Hooray sprang ju. Hooray hade vunnit Melodifestivalen. Det var ju stort när de kom med helikopter och landade på idrottsplatsen Slottsskogsvallen.